Nu är jag lite förväntansfull. Plötsligt händer det. Vi loggade på ganska bra i Skåne så jag närmar mig 10 000 loggade cacher. Så jag har lite reda på en speciell cache som ska bli min nummer 10 000. Enligt beskrivningen i cachen så är det här förmodligen Skånes största cache. Och den befinner sig i denna gamla stuga. Den kallas Hytte och här levde de fattiga för länge sedan. Vi kliver in och tar en titt. Ja, vi ska se här. Något gammalt fotografi. Den sista som flyttade från den här stugan var på 1930-talet. Och det svåra med den här är att hitta själva loggboken. Nej, men du ska ta och leta runt lite och se om jag kan hitta boken. Här ligger en bok, men här är nog gästboken för själva stugan. Vi kan väl skriva in oss i den till att börja med. Nej, det var dåligt penna. Vi tar min egen istället. Sådär, jag har skrivit in mig i stugans gästbok. Nu ska vi lite på cachen. Cachens bok så att säga. Det måste vara bra kallt att bo i den här stugan. Jag tror man värmde sig liksom i... Där var själva köket som var sovrummet här. Ser något? Jag ser något. Haha! Loggboken till cache nummer 10 000! Woo! Dippidippidu. Väldigt många här. Skriver in mig i cache nummer 10 000. Jäklar vad nice. Känner igen några namn som har varit här. Den här boken jag håller i min hand. Loggboken är från 2012. Så liksom den har ju legat här i över 10 år. Dock inte lika gammal som stugan. Det här måste ju firas på något sätt också. De loggar kanske med 10 000. Eller hur? Så en godisbit som du är bäst på. Ja! Det passar det. Ja, cash nummer 10 000. Det har tagit mig, jag får tänka efter, 14 år att logga de casherna. Mycket äventyr har det blivit. Från norra Sverige ner till södra Europa och in i gruvor och upp i tallar. Och ni har fått följa med på många sådana äventyr. Och jag hoppas att ni fortsätter följa med på äventyren runt om i världen. Så prenumerera, gilla och kommentera kanalen för att inte missa någonting. För att inte missa de kommande äventyren. Jag verkligen älskar att ni bidrar på något sätt. Tack snälla för det. Nej, nu sticker vi vidare mot nya äventyr. Hej då!